liksom den enskilda människan, är alltings mått, dess början och slut. Den nyckfulla jordiska tillvarons ständiga mittpunkt, så är också varje plats världens centrum. Ska vi skita i det då? Vända om eller? What time are you going away? What va? I said... Men prata svenska för fan! Trista i boden där då. Med livet på landet. Plastic bag. Bread. Bread. Vi vet att kåken inte är larmar då. Vad fan, jag har ju sagt det. Det är till Djursholm vi ska till. Vi låste inte ens dörren. Fy fan, vilken jävla gris. Det är ju bara 800. Du får dem på fredag. Om du inte kan tänka dig att pruta lite för gammal vänskap ska du alltså. Va? Vad fan är det här? Är det borunda från 5000 meters höjd eller? Jag sa ju att jag inte kunde rita. Det här är ju för fan det jävligaste jag har sett. Nej, blanka fan i vem du ligger med, men du behöver inte bete dig som någon jävla imbecill. Det är patetiskt. Kommer du eller? Fy fan. Ska inte du vara med? Du ser väl hur han tittar på mig och tar i mig. Tafsa han på dig.